Välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om kärlek. En kärlekshistoria som kommer att bli film, eller är film, kommer att visas inom kort. Och den bygger faktiskt på en verklig historia. Fågelfångarens son. Välkommen hit, Rickard Hober. Tack. Det här är en film som utspelar sig på Färöarna. Mm. Och för ovanlighetens skull så blev det en bok också. Ja, det blev det. Det tar så lång tid att finansiera numera, så att det fanns en massa tid och så emellan. Sen var det också ett annat skäl. Det var att normalt sett när man skriver ett filmmanuskript så är det presens och det är lite Hemingway-språk så där, kortfattat om man säger så. Men här var jag tvungen för att sätta in både medarbetarna och skådespelarna i en helt annan atmosfär. Så började jag skriva mer litterärt, om jag säger så. Jag gjorde det mer beskrivande. Så till den milda grad att en del som läste manuset sa jag, okej, är det här baserat på en bok? Och det födde väl någonstans den första tanken. Och sen fick jag tid emellan och tyckte att det här skulle vara... Jag tänkte så här också, för tredje skälet det var... För säkerhets skull skriver jag en bok. Om det inte blir film. För film tar tid och är dyrt. Det behövs mycket pengar. Så är det. Ja. Men det blev en film. Och en bok. Och en bok. Ja. Precis, det blev båda delarna. Den här historien, hur kom den till dig? För det utspelar sig på Färöarna där befolkningen är ju begränsad i antal. Mm. Och det handlar om en man och en kvinna som vill ha en son. Ja, alltså den... kom verkligen till mig, för den kom till på det viset att det var en färöisk kvinna som hade sett en hel del av mina filmer och som sökte upp mig och hade den här legenden som det fortfarande är, den lever, alltså den här berättelsen, väldigt stark på Färöarna. Hon hade den med sig och så ville hon träffa mig och hon tyckte att det skulle passa mig att göra film. Mm. Och det kan ju folk säga. Var och en har liksom ett litet ämne man tycker att jag ska, eller någon annan regissör ska göra film om. Men hon var väldigt påstridig, väldigt vänlig och påstridig. Och kom till mig och vi möttes och så berättade hon. Och det tog 45 sekunder så var det klart. Vad sa hon? Hon 45 sa sekunder? På 45 sekunder så sa hon att det handlade om ett färöiskt lantbrukarpar, kan vi säga, jordbrukspar, fågelfångarpar som... befann sig i en väldigt utsatt situation. De höll på att förlora hus och hem och sitt arrende om de inte fick en son inom ett år. Mm. Och när de var ett år kvar så fick de en tredje dotter. Mm. Och då stod de inför ett väldigt svårt val. Alltså, antingen fick de då gå ifrån hus och hem alla tre döttrar och starta ett nytt liv. Eller skilja sig och han skulle skaffa sig en ny fru. Eller fanns det ett tredje val? Och det valde de. Och ska vi visa ett klipp det första klippet i så fall. Och då är det den förtvivlade Johanna som har gått ner till sin väninna Livia i värdshuset, spelad av svenska Livia Millhagen. Talat om situationen och i det samtalet så har de kommit fram till någonting. Det vågar Johanna inte säga till sin man utan hon ber honom här gå ner till Livia och höra själv hur man ska göra för att få en son. Mm. Och då tar de fram bland annat en bok också. Yep. Ja, vi ska titta på det klippet. Det är en så spännande tid vi lever i, Esmar. Det finns så många kloka människor som kan förklara så mycket om hur vi har det och varför. Vi är ju bara människor allihop. Och vi ser likadana ut under kläderna. Världen är stor där ute, men där händer ändå samma saker som här. Och det är det den här boken handlar om. Det står skrivet där. Står det skrivet om hur den man lever en son? Kan vi vara säkra? Nej, ingenting är säkert. Men om ni gör som jag sa till Johanna så finns det större hopp. Och den? Vad har du fortalt Johanna? Vad har Johanna sagt till dig? Att du har en bok där det står på den man gör.
vad Johanna ska göra. Men ni måste ju vara ensam om det. Om en annan man. Mm. Ja. Ja, man vill ju inte spoila här, så man får inte berätta. Men så mycket kan man berätta att det gäller att hitta den här mannen. Och han kanske inte finns på Färöarna. Så kan det vara. Så kan det vara, ja. Mm. Du, det här det är ju fantastiskt att det är en verklig historia. Mm. Hur vet du det? Jo, det vet jag därför att när hon berättade de här grunderna för mig, så frågade jag, vad vet du mer om detta? Mm. Hon visste ingenting. Så jag åkte till Färöarna och där vet ju alla, den lever verkligen där. Mm. Och det är inte bara det att den lever som en legend, utan i princip alla säger att de är släktingar till Frans. Mm. Till den här sonen som så småningom kommer. Mm. Och när utspelas det här? Det ser ut som... Ja, det är sekelskiftet. 1900 ungefär. Mm. Någonstans där. Mm. Men för mig när jag åkte dit så var det ju för att jag kände det var en väldigt stark grundhistoria som sköt rakt in i vår egen tid. För det är lite grann som en Medea liksom, och barnen. Alltså det är en sån där klassisk story med en tillspetsad situation. Men vilka var de och så? Och jag ville ju veta så mycket som möjligt om det. Men det fanns nästan ingen som visste någonting. Det var fattiga människor, det var inte nedtecknat. Och dessutom så var det ju så att det här var ju naturligtvis en historia som man inte talade så mycket om. Utan detaljerna hade glömts bort. Mm. Men den här historielösheten, om jag säger så... Först blev jag ju liksom bekymrad, va? Men sen så tänkte jag... Jag använder den på ett annat sätt. Jag måste försöka tolka och förstå vad de här fragmenten av handlingarna... Du får fylla i. Ja, vad de har varit för någonting. Och dessutom så ville jag ju inte göra en historia... Den utspelar sig i historia, epok. Men det som drabbade mig när jag hörde den, det var de här moderna valen som de var tvungna att göra. Och hur... Ska man välja bort varandra eller inte? Tillit, förtroende, var går gränsen för kärlek och förtroende och sådana saker? Vi ska titta på ett klipp till och då kommer vi in. Då står kvinnan här med det tredje barnet i famnen. Ja, och som hon är den tredje dottern ska man säga. Ja, och nu har de efter mycket, mycket vånda, både var för sig och tillsammans, kommit fram till att någon sorts beslut. Mm. Och de är på väg ner till den årliga stora folkfesten, en rottävling. Men det riktiga, verkliga syftet är att gå ner till värdshusvärdinnan Livia och berätta vad de har kommit fram till för gemensamt beslut. Mm. Och det får vi se nu. Det tittar vi. Nej tak. Ikke til mig. Jeg kan ikke tåle sådan noget så godt. Det gør han virkelig ikke. Nej, men du behøver ikke heller i det. Lite skärre kan behövas en sån här dag. För att öppna sinnena på er båda. Skål! För att vi hittar en bra kar. Har ni tänkt er någon särskild sak? Ska väl liksom mig. Och kan få inte vara härifrån. Ja, men idag är det många här som kommer långt bort ifrån och som kanske aldrig mer kommer tillbaka. Så välj vem ni vill. Så tar jag hand om samtalen. Mm. Spännande. Yes. I februari?
Det är inte exakt så. Februari, mars någon gång är det premiär. Jag vet inte, det är SF som bestämmer slutändan. Vi har önskat oss då i alla fall. Får vi se. Du, det här med roman, det är en väldigt rolig start i ditt liv som romanförfattare där du blev utkonkurrerad av en annan författare. Ja, det var lite speciellt. Jag skrev väl 3 romaner i ganska raskt takt någon gång i början på 20-åren. Och 2 av dem blev omedelbart refuserade. Den tredje blev förlaget väldigt förtjust i. Det var ju en sorts generationsroman som jag skrev. Mm. Som utspelade sig i Lund och på, i Europa och lyftning och alla sådana här saker. Och den lästes och lektör efter lektör på förlaget var väldigt förtjusta i den. Så ringde de och så sa de att vi ska ha sista mötet på fredag klockan 2. Och så ringer vi dig sen efter det. Var vi omedelbart sprang iväg, köpte champagne, ställde fram den och 2 glas. Och så ringde de och så sa de att vi är hemskt ledsna, men vi har fått in en annan roman. Den, alltså i samma veva sa de. Och vi har kommit fram till att den är bättre. I samma genre? I samma genre. Mm. Och vi måste välja den. Mm. Och jag var ju rasande och så, men jaha, och vem fan är det? Ja, det är också en han är lite äldre än du, men det är också, det är precis, det är en generationsroman. Mm. Och ja, vem är det, vad heter? Ja, det är, han heter Ulf Lundell, det är Jack heter boken. Och den var bättre. Den var bättre, tyckte du. Det var det. Det var ju bra att du kunde se så det. Den redan gick över. Men sen blev det ju film för dig. Ja, det blev film av Jack också. Men nej, det blev film för mig, ja. Det var det som jag valde. Det blev via radioteater och tv och allt sådant. Och egentligen så det bar mig in, så att säga, på något vis. Jag ville verkligen Men har det varit roligt att skriva? Mycket. Det har varit jätteroligt. Och det är ju också så här att de här berättelserna har på något sätt. Jag började för 3 år sedan med den här romanen i ett uppehåll i finansieringen. Och sen har berättelserna på något vis sköljt fram och tillbaka mellan varandra. Berikat. Jag har fördjupat i romanen och så har jag tagit partier som har varit i romanen har jag arbetat in i manuskriptet och så där fram och tillbaka. Så att de är ju den som läser boken nu och som sen ser filmen kommer nog att känna igen sig rätt väl. Du är i gott sällskap, jag vet att Ingmar Bergman berättar för mig den goda viljan. Han blev ju också refuserad i sin ungdom, kom aldrig riktigt över det. Det verkar du ha gjort. Ja. Och jag tänkte på när jag läste Goda viljan som är en sån bra roman. Ja. Som egentligen är filmmanus också. Ja. Så att det är fantastiskt för skådespelarna, tänker jag, att få en liksom sån berättelse till sig. Ja, alltså normalt sett så kan de ju vara. Normalt sett så är det ju faktiskt dödssynd att skriva för mycket i manuskript. Va? För att ett manus det är en särskild konstform och jag skriver det som regissör och manusförfattare för att inspirera andra att vara delaktiga och i den kreativa processen. I det här fallet så ska det liksom vara en färdig produkt ju när den är klar som bok. Så det är ett helt annat skrivsätt. Men det var nog så att jag kommer att tillåta mig att vara lite mer litterär, om jag säger så, i manuskripten framöver. Mm. För det är roligare. Jag vet att de sa det också. Framförallt om man är på en annan plats i en annan tid. Ja. Du, vad spännande det ska bli någon gång i februari-mars. Hoppas det, som sagt. Det är SF som bestämmer det där när den ska gå upp i Sverige. Tack, Richard Hubert. Fågelfångarens son. Mm.